Tack så jättemycket. Välkomna till den här panelen som heter Ur varselklotet 80-talet som det kunde ha varit. Jag heter Gabriel de Boer och jag kommer moderera den här panelen. Jag jobbar med att skriva rollspelsäventyr och har skrivit en hel del äventyr till just Ur varselklotet och är ganska bekant med det spelet. Och som kul liten kuriosa att jag är också gammal Mälarebo, så jag är liksom uppväxt där de här bäckarna utspelar sig. Det är lite extra roligt för mig att vara här. Och med mig så har vi, ja, Simon Stålenhag, som, ja, som har gjort den här, som är ansvarig för det här, den här röran. Ja, Thomas Hernström heter jag. Jag kommer från Fria Ligan, som vi är Simons förlag som ger ut hans böcker, och vi gör även rollspel baserat på Simons böcker och på lite andra saker också. Ja, men väldigt spännande, och jag tänkte att ni som är här i publiken, jag hoppas att ni har läst och satt er in i varselklotet-böckerna, för de är väldigt vackra. Men jag tänkte ändå börja, Simon, vad är varselklotet? Vill du berätta lite kort om världen och böckerna och så? Det är väl som en barndomsskildring av, ja, var det jag? Nej. Ja. Det var min mage, den har så jättehöga frekvenser. Nej, men jag växte upp på Mälaröarna och ville liksom göra, måla och skildra det på något sätt. Men sen så gillar jag också robotar och science fiction och sånt där. Så fanns det inte så mycket tid i mitt liv när jag gjorde det här att liksom göra två projekt samtidigt. Så jag gjorde allt i samma. Så då blev det liksom robotar och Mälaröarna. Det var inte så himla genomtänkt, men det blev ganska bra. Och så hade jag till slut tillräckligt med material, text och bilder för att göra en bok, och då gjorde jag en liten liksom dummy PDF så där som jag gick runt med på en USB-sticka. Inte till så många faktiskt. Och det var ni som kom till mig. Ja, men så var det, på lite omvägar och via kontakt, gemensamma bekanta och så, som satte oss i kontakt någon gång. Ja, 5 år sedan någonting sånt vid det här laget, och vi började prata, och för oss, vi hade ju börjat se de här Simons, framförallt bilderna då, texterna kände vi inte riktigt till, de kom senare, men bilden hade ju liksom börjat synas i våra kretsar väldigt, och att idén då att ge ut det här i bokform dök upp ganska snabbt, och sen kom vi i kontakt, och ja, sen tog det liksom fart därifrån, först med böckerna, de så att säga vanliga böckerna med konst och texter och rollspelen lite senare. Ja, hur började idén till rollspelen måste jag ju passa på att fråga då? Ja, jag tror egentligen så har man väl idén där nästan från början, för det kändes, vi gjorde ju rollspel och gör rollspel, och det kändes naturligt att den här världen lämpar sig väldigt väl till det, för den är så fascinerande och spännande att komma in i, och samtidigt bekant, vilket är bra i rollspel, för man behöver någonting bekant att hänga upp det på, men också någonting nytt och spännande och främmande att utforska, och där, den kombinationen är ju perfekt, och så den tanken dök upp väldigt tidigt egentligen, och ja, sen körde vi igång det. Sen så är det ju, tog vi kontakt med en skribent som heter Nils Hintze, som har skrivit det mesta i rollspelet Ur varselklotet. Och sen när det liksom föll på plats liksom, så tog det väl fart på allvar. Liksom. Men spännande. Och Simon, sen har ju också den här varselklotet-världen fortsatt ganska mycket. In till 90-talet med flodskörden och till USA med passagen. Hur har det liksom varit att skapa, men egentligen liksom ett varselklotet-universum? Ja, alltså den här passagen är liksom ett separat universum. Så för att, just för att klippa av att liksom det där gamla varselklotet universumet, som plötsligt inte, för mig gick det inte att överföra det till USA, för det var så himla personligt, så att det var svårt att komma med den liksom upplösningen på liksom, det är svårt att, med passagen kunde jag ha ett annat perspektiv som kändes mer lite mer distanserat. Det är lite mer en främling som upptäcker den världen, precis som jag är en främling som upptäcker den världen. Men för mig så var det också det här med att det har blivit ett 80-tal. Så jag menar, för mig, jag är liksom född 84, så för mig har det liksom nästan alltid varit 90-tal. Men och jag har inte riktigt varit så där jättenoga med
80-talsreferenserna. Jag har bara varit försökt vara väldigt lokal. Liksom. Så här var det när vi växte upp. Och sen så är det andra som har sagt att det är så här, och det är så himla, vissa till och med sagt 70-tal, så här, det är precis som när jag växte upp på 70-talet och sådär. Så, men jag tror att det bara har att göra med att hur långsamt Sverige förändrades då. Så på landet där jag växte upp så var det liksom 60, 70 och 80-tal fortfarande. Så, ja. Jo, men jag är född 90 och tycker ändå att varselutet fångar min barndom, fast med lite mindre robotar i min egna barndom. Men och det är väl mycket att det finns det här barnperspektivet i den konsten framförallt, att det lyfter fram det, och det lyfter ni verkligen fram i rollspelet också eftersom rollpersonerna är barn. Och hur har det varit att liksom, ja, men, ha lite barnens ögon i den här världen? Ja, vad sa du? Vad var frågan? Ja. Nej, men det jag tänker är att det finns ju mycket ett barnperspektiv i till exempel i Varselklotet, ja. I många, ja. Att det är så här, allt från att den här klassiska bilden med barnen som står med roboten, ja. Ute på ängen, till en hemglassbil som attackeras av en T-Rex. Ja. Och sen även att rollspelet fokuserar på, ja. Barn. Har liksom barnperspektivet varit något som har påverkat dig? För att det finns en lite nostalgisk känsla i de här bilderna. Ja, ja, men jag tror att det blir naturligt. Jag vet, alltså, ibland känner jag att det handlar om att skriva berättelser och berätta någonting, även om det är bild. Så har jag nästan inget att säga om att vara vuxen, för att jag har så dåliga vuxenpoäng, om vi säger så. Jag har liksom inte några stora erfarenheter, men barndomen känns det som att jag är liksom tillräckligt gammal för att ha någon slags perspektiv på det och vill säga något om det och så där, och det känns som att det är värt att säga, och men på något sätt kanske det kan säga något om de vuxna, om oss vuxna också. Thomas? Ja, nej, om man ska tala om rollspelet då, så vill vi verkligen behålla det perspektivet i spelet. Det är därför man spelar barn eller tonåringar, yngre tonåren sådär. Och det funkar liksom både för spelare som är i den åldern själva. Du kan naturligtvis direkt relatera på ett enkelt sätt. Jag spelar med mina barn, de är ju ungefär i den åldern, de är 10 och 12. De kunde ju verkligen relatera till vissa delar, men de förstod ju inte de här 80-talsreferenserna. Man fick förklara att det inte finns YouTube och sådär. Det var ju liksom lite... Men det, annars funkar det väldigt bra med yngre spelare också, men lika bra för äldre. Och då kan man ju reflektera kring barndom, vad det betyder, genom att så sätta sig in i perspektivet hos en yngre person. Så jag tycker verkligen att det funkar på båda de nivåerna, även i spelform. Ja, men nu håller jag med om att det är väldigt spännande i det spelet att utforska det, för jag har också spelat med både barn men också många som är äldre än mig, och det är något charmigt att få se liksom 40-åringar sitta och bli överlyckliga över att få spela en 12-åring som bara vill ha limma cowboy liksom. Men jag tänker också, för nu nämnde jag lite det här med nostalgi, vi är lite inne i någon sån här 80-tals nostalgivåg liksom. Och hur känner du, Simon, framförallt, för det här har ju dina konstböcker kom ju lite ut i liksom starten av det här. Mm. Men det har ju blivit lite, den har ju lite satt artstylen. Jag tänker på spel som har gjort väldigt liknande estetik, men också saker som Stranger Things eller så som många jämför med. Hur har det påverkat dig, eller har det påverkat dig någonting? Ja, jag vill inte göra någonting i 80-talet längre. Nej, men det blir som alltså uttömt, att det går inte att... Det är lite eller för mig är det inte så farligt, för att jag just då kanske inte har upplevt. Jag känner att det finns massa 90-tal kvar som folk inte har sagt, kommenterat på något sätt. Men 80-talet känns ju väldigt blaskigt just nu. Ja, förutom att ni förstås ska köpa spelet och sådär. Men i vårt spel är det inte blaskigt. Men det pratade man, måste jag säga faktiskt. För att, kommer du ihåg när vi pratade om designen av layouten? Så hade ni, alltså jag vill inte avslöja för mycket här pinsamheter, men jag tyckte att det var, alltså vi skulle forma själva liksom inlagen med vad det ska vara för typsnitt och liksom, vad ska vara vårt liksom liksom moodboard, vad ska vi ha på vårt moodboard för det, och då kom det faktiskt in en okej-tidning som referens, och då sa jag att jag vill inte att det ska bli så här 80-tals quiz. Utan att det som är kärnan för mig var med stilen med det här och liksom orange och televerk, att det där var mycket mer 50-tal. Och så hade då Christian som gjorde det, han hittade något, han hade någon bra idé. Vi hade någon så här
gamla kassett. Det var någon så här 60, modernistiskt, väldigt som ungefär som en manual till slingan hade sett ut på 50- och 60-talet. Det blev vår guideline liksom. Ja, men precis, det var ju, det är lite en utmaning när man gör det här, för att spelet kom ju 2017, så det var ett par år efter, och då hade ju redan lite den här 80-talsvågen som ju du egentligen var, du gjorde ju dina grejer innan den kom egentligen, men vi, när vi jobbar med spelet, då hade ju den verkligen tagit fart, och då blir det lite en utmaning att man vill göra någonting. Det ska ju ändå fånga den känslan, men det får inte bara bli, ja, men det får inte bli liksom man bara tar med en okej-tidning eller något så här. Det får inte bli bara en pastisch på 80-talet, utan det måste bli någonting mer. Så därför valde vi bort många så här givna grejer, och som vi kunde gått längre men ville hålla igen lite grann, så att det känns att man inte, det får inte bli den där liksom bara typiska bilden, utan någonting som känns lite mer verkligt. Och då kan man ju då, som vi gjorde, plocka referenser som inte är från 80-talet utan tidigare, men fortfarande fanns kvar och så där, för att få en liten annan känsla. Så det är ju, det där är ju knepigt att finnas i den. Men det, jag känner att det också har vi gått vidare även i som du har gått vidare med att göra skildra 90-talet i Flodskörden, så har ju vi även gjort det i spel faktiskt och släppt Flodskörden-spelet. Så om man vill gå vidare från 80-talet och känner sig färdig med det, så finns det ett spel för 90-talet också. Ja, vad var det jag tänkte säga om... vi har ju valt 80-talet för att boken utspelade sig på 84-94 är någon slags subtext där, eller vad heter det, subtitle på boken, men det var ju för att det var ju då jag växte upp. Det har jag ju inte valt själv, så hade boken varit, hade jag varit född när du är född 90, då hade det ju varit en bok som inte hade, och som omöjligt hade utspelat sig på 80-talet, så, och rollspelet är baserat på boken, så på något sätt är det en genuin anledning varför det är 80-tal och inte för att vi liksom hakade på trenden. Och då blir det synd om man, alltså det går inte att undvika folk, alltså om du gillar Stranger Things, det kommer ju folk säga, men man behöver ju inte göra det överdrivet mycket liksom. Nej, men exakt, jag pitchade in rollspelet en gång att så här, det är Stranger Things fast i Sverige och mycket coolare, för att något som jag älskar med varselglotet estetiken är svenskheten. Det är det här, det är Televerket, logotyperna, det är det här liksom synligt statligt byggda. Det är inte det här flashiga, plastiga 80-talet till exempel, utan det finns lite av liksom blandningen med pasteller, med ja, men naturen och liknande liksom. Det kan ju vara värt att nämna bara att jag brukar säga att jag kom in i och jobba med det här spelet genom att typ fangirla mig till positionen. Jag är liksom väldigt stort fan av din konst och spelet när det kom ut, och sen var jag på de här killarna att så här, ja men hörni, kan inte jag få vara med på ett hörn här? Och jag tror att det tycker jag är något som gör det unikt är just svenskheten faktiskt. Och hur har det liksom vävts in i dig? Är det någonting du har tänkt på det här med Sverige lite grann? Ja, men... Och sen även när du har jobbat med USA? Även om passagen inte är samma universum. Nej, just det. Nej, men jag tror att den svenska, alltså jag tror att jag kände, alltså en viktig grej för mig i allt det här var ju just rollspelet MUTANT. Den var, har alltid legat, dels för att min brorsa spelade det väldigt mycket och jag var liksom för liten att spela det, så jag satt och läste regelböckerna så där och blev så fascinerad av att det var science fiction och det var i Sverige och det var på svenska och det var liksom, det är också skrivet i en tid när man inte hade massa engelska låneord, så det är verkligen en svensk science fiction. Alla tekniska saker liksom på svenska och så där. Och det inspirerade mig väldigt mycket till själva världsbygget, om man säger så. Med alla ingenjörstermer och varselklotet och sådana saker. Och det var ju också en grej varför vi tror jag kom bra överens i början, för att vi hade samma referenser där med att ni gjorde ju MUTANT faktiskt, den nya versionen. Och det var ju då blev jag så lite då fanboyade jag lite när jag förstod det. Det är så att säga en bonus för er verkligen. Nej, men precis, det var väl lite där vi kunde liksom fan varandra lite grann i MUTANT bland annat, som vi jobbar med då och som fanns i bakgrunden för det du gjorde på något vis. Så där kunde man verkligen hitta någon gemensam grund att stå på liksom. Absolut. Tänker bara dra en kul kuriosa, att jag pratar mycket med Gunilla Jonsson och Mikael Petersen som skrev MUTANT, och de sa ju att alla kommer och säger hur liksom MUTANT påverkade dem för att skriva svensk science fiction, så vår liksom så här, vårt
arv till popkulturen blir de här liksom muterade ankorna. Det är liksom vad vi kommer att ha. Så, och då är frågan, vad kommer varselklotet arvet bli? Blir det Televerket loggan på allting? Eller har du någon sån här robotar i gräset? Ja, så jag har ju Twitter och folk skickar saker till mig hela tiden som de säger ser ut som en av mina bilder. Men jag är väldigt, alltså, det är väldigt konstigt för de skickar ofta bilder när det bara är typ regnar. Eller det är typ en gata och det regnar. Det finns ingenting. Jag bara säger, jaha, du menar att det ser ut som utanför ditt fönster. men så jag vet inte riktigt. Men jag kan tänka mig så här, rostiga saker i disiga, regniga jordbruksmiljöer har jag på något sätt liksom, brukar folk förknippa med mig på något sätt. Men det känns ju väldigt brett. Det är väldigt brett. Men jag hade ett sommar nyligen med den nya Lidl-reklamen som jag tyckte så här hade. Men det var mer för att den använde din... Det finns ofta... Du är bra på att fånga den svenska kantigheten i vår arkitektur. Det var liksom perspektivet var lik, färgerna var inte helt upp. Så då gick jag hem och så här ful photoshopade in lite magnetrinskepp och bara så här, I rest my case. Men alltså det var inget, det fanns ju där innan mig. Så att säga. Nej men exakt, det är ju mer än liksom ett kul skämt. Så. Ja. Ja, sen måste jag också fråga, jag har ju hört om att det ska bli en tv-serie av Varselklotet. Kan du berätta något om den eller är det secret? Ja, så de har sagt till mig, jag har frågat så här, jag har sett 6 avsnitt och jag har varit på inspelningen och hälsat på och jag har sett en massa jättehäftiga saker och en massa fotograferat grejer där som är jättehäftiga, liksom de har byggt saker som finns i boken som de har liksom byggt i full skala och så där. Och sen så har jag frågat så här, det här får jag väl absolut inte visa för de bara, det gör inget så här. Men de har varit så informellt supergenerösa att jag tänker så här, it's a trick. Så, här, så jag har varit väldigt nervös för att jag ska råka glömma en typ telefonen någonstans eller så. Men vad, alltså jag kan väl säga att det ska bli 8 avsnitt som små episoder, liksom novellfilmer som utspelar sig i en amerikansk småstad efter att ha sett de här 6 avsnitten så känns det som att det är precis som om jag hade fått göra berättelserna. Det är liksom, det är precis de saker jag skulle vilja berätta om, det som jag hade fått välja liksom. Och det är väldigt liksom udda för att vara en amerikansk tv-serie, väldigt liksom, det är verkligen precis som att det är inga stora konspirationer eller liksom det är liksom inte några artificiella plotter liksom för att driva upp spänningen, utan det är bara människor som är väldigt fint porträtterade. Men det ska bli väldigt kul att se också det, för jag har ju sett dem liksom utan specialeffekter, så det är mycket så här väldigt, det ser väldigt kul ut ibland. Så det ska bli väldigt kul att se det färdiga resultatet. Ja, men vad härligt. Och det är lite, jag tycker just att det som gör Varselklotet så unikt och spännande är mänskligheten i det liksom. Men det är också kul hur mycket det är att lyfts fram och så här blivit en som framgång både med liksom tv-serien men också rollspelet. Ni har vunnit liksom allt som går att vinna typ. Och, ja, men hur har det varit för er med den här liksom framgången? Hur har det känts? Ja, för rollspelets del då har det varit otroligt kul. Det är kul att kunna göra ett spel som har blivit väl emottaget och för det är ett visst ansvar att liksom skildra Simons värld i spelform, att det blir bra. Och det känns det som att, framförallt tack vare Nils Hintze och alla som har jobbat med det, men att det har blivit ett bra spel som har blivit väldigt väl emottaget i sig. Naturligtvis till stor del tack vare Simons grundarbete, men kombinationen blev bra, det är jag glad för. Och ja, vi kommer ju mer grejer här framöver på den fronten också, så att det blir kul. Spännande, och... Ja, men med det sagt så måste vi ungefär tacka för oss. Och det har varit jätteroligt att få sitta här och liksom färdas tillbaks till 80-talet som det kunde ha varit. Ett mycket bättre 80-tal än vad som var, har jag förstått. Så jättetack, moderera. Simon kommer finnas i våran monter här runt hörnet och signera böcker ett tag. Yes. Både rollspelen men även de andra böckerna naturligtvis. Ja. Så att, häng gärna på dit, det är bara runt hörnet där precis. Tack så mycket.